vi går ner här, så får vi se vad som finns. Oh shit, en piranha plant. Trevligt, trevligt. Då ska vi se, oj. Det här känns ju som en coops faktiskt. Vi kör swap partner och sen coops. För han har ju en ganska bra sån här power shell ju. Så ja, vi satsar på den. Sådär, två HP på varenda en. Det är ju rätt bra. Och jag känner att jag kanske typ kommer dö här. Om inte jag, varför kan jag inte blocka? Jag fattar inte vad jag gör fel. Alltså, jag trycker ju. Och alltså, jag vet inte vad jag gör fel. Alltså, det är ju någon bullshit alltså. Men förmodligen är jag väl, alltså det är en weird attack förmodligen. Så att man inte riktigt ser när den ska slå typ. Jag vet inte, eller nej alltså, den är inte ens svår. Det är bara att det funkar inte. Jag trycker ju när de hugger liksom. Men ja, jag vet inte. Det är någon bullshit eller någonting. Där får vi en coin, trevligt. Men vi kan ju inte gå upp dit ju. Vi får väl bara gå till höger då antar jag. Men okej, ännu en sån här. Men är det här någon speciell eller? Det här ser ut som en speciell grej. Ja. Åh, nej! Nej, det var en bamboozle ju. What? What just happened? Ah, shit. Man, you guys are dense. Brilliant little trap, huh? And boy, did you bite on it. I saw you sticking that silly stone on the pedestals, so I made a fake one. Awesome. I mean, I knew it was great, but seeing you fall for it really gives me a warm fuzzy. Buh-buh-buh-buh-buh, talk about complete idiots. You guys are so dumb, it hurts. Oh. Anyway, with you fools out of the picture, I can take my time hunting the crystal star. Buh-buh-buh-buh-buh. Jaha, ja, hej då. Det var inte så himla roligt. Nu fick de oss. Mario, what do we do? We have to find a way out of here. But what can we do? Ja, alltså, inte så mycket egentligen, eller? Vi kan väl liksom göra så här, antar jag. Boy, this just isn't right. Let's do something before my claustrophobia kicks in. Sets in. Mario, think of something. I'm counting on you. Vad skulle vi kunna göra då? Jag menar, vi måste ju bara gå ner i det här röret, antar jag. Och på något sätt fixa. Åh, det är ett pussel. Okej. Då ska vi se. Ja. Wait, you see those? I'm pretty sure I've seen columns like those before. Åh, nej. Åh, vi måste komma ihåg. Vad gör Anna då? Huh? Whoa. The tree just shook. What was it? An earthquake? Nej, jag tror inte det. Men kan det vara så att vi ska tillbaka till de pelarna? Jag vet dock inte var de var typ, men vi får väl gå upp och leta lite efter dem. Vad kan de ha varit då? Det var väl, jo, jag vet var de var. Jag vet precis var de var förresten. Om ni kommer ihåg det, jag tror det var i förra avsnittet, för jag tror jag har delat upp detta. Jag har ju spelat in liksom en timme i sträck nästan, men jag kommer ju dela upp detta. Vänta lite nu. Kan man göra någonting här? Nej. Men ja, i förra avsnittet så tror jag att, jag tror det var i förra avsnittet i alla fall. Men när vi besegrade de här, när det var 10 stycken Jabbies. Jag tror att det är där, alltså i det rummet som de här pelarna finns. Så vi går dit och så får vi se om det har hänt någonting där borta. Det kan vara så att jag kanske behövde typ komma ihåg ordningen på, eller liksom hur de var där nere där vi var nyss. Det är ju inte så himla roligt. Ja, vi går dit och kollar. Så får vi se om det finns något här liksom. Vi ska se. Det var väl här inne va? Det hoppas jag i alla fall. Jo, men det var det. Wow, vänta lite nu. Okej. Men det är ju ett pussel då alltså. Men alltså, jag kommer ju inte ihåg detta. Åh, sluta. Nej. Åh, jag borde ju kommit ihåg detta skit också. Okej, så ni får tycka vad ni vill om det här, men jag har faktiskt hittat en bild på hur det var nu. Och ja, det var så här, det var en sol, sen var det en måne, sen var det en peony, och sen var det en sol. Nej? Jo, eller vänta lite nu, det finns två olika solar tror jag. Det finns den och sen finns det den. Ja, precis, så var det, okej. Men ja, jag vet att det är inte här man ska göra, man ska ju komma ihåg det liksom, men jag känner att, jag vill inte bara, alltså det känns mer som det är slöseri med tid och bara gå ner och upp och skit, alltså, ja, jag kollar upp en bild och, ja, så, nu står jag för det, så är det. Men vart leder detta egentligen? Wow!
Vad är detta för någonting? En stor kista alltså. Oh! You got a super boot. You got a super boots. Okej. Okay. Trevligt. Vad gör de då? Vi ska se. Hey, Toadette. Hey there. I'm Toadette. Congratulations on getting the super boots. These cool kicks power up jump attacks. Vänta lite nu. Är detta första gången man ser Toadette? Det känns som att det skulle kunna vara så. Men ja. And you'll be able to use a new technique. So let's practice it, okay? If you press A at the right moment when jumping, you'll do a spin jump. Timing is everything. Press A in mid-jump, okay? Ooh, en ground pound, okay. Eller en spin jump, som de sa här. Wow, that was perfect. You're a natural. Wanna try it again? Nope, I got it. Okay, that's just super. It looks like you've mastered the spin jump. Yep, det tror jag. Det fanns ju i första spelet också faktiskt, så det är ju inte en ny grej så. You can smash through spots like this with your spin jump. Okej, jo men sådana har jag ju sett lite överallt faktiskt. That's it, you got it. You can use the spin jump in battle too. Give it a try. Well, I hope to see you again soon. Good luck on your adventure. Att man kan använda den i battle också, det tror jag inte gick jättan faktiskt, så det är något nytt. Men, ja, det var väl bara det här innan tar jag. Ska vi byta tillbaks till Flurry kanske? För det är väl henne man ska ha här liksom. Men okej, okay, så vi kan bara ground pounda här nu då. Frågan är ju nu om det finns någon sån här... Oh, vänta, vad är det här? Jag tror bara vi ska hoppa, va? Det är dock lite svårt med depth perceptionen, men det funkar väl så. Shine sprite. Nej! Det där var inte så bra. Den där vill jag ju faktiskt ha, den där vill jag ha. Är det bara att gå upp genom detta röret då, eller? Åh, det är därför det röret är så högt upp, för man ska inte kunna gå ner där liksom. All right. Ja, men då går vi ner hit igen. Nice. Okej, jag tror det bästa är typ bara att ground pound det här igen. Så precis, för då går man inte åt något håll riktigt. Nu ska vi se, nu måste vi byta tillbaka till Coops, tror jag. Och sen bara sova. Yes, you got charge. Add charge to your tactics menu. Va? Vad är det då? Tactics menu. Är det important? Nej. Vad kan det vara? Badges. Charge, ja precis. Vadå tactics menu? Ah, ja. Wear this to add a charge to Mario's tactics menu. This move requires 1 FP. Wearing 2 or more of these badges requires more FP, but increases the charge power. Oh, okej, okay, så det är en sån här som man chargar sitt nästa move typ. Det är ju rätt bra faktiskt, men jag tror inte jag kommer ha den nu dock. För jag har väl, nu när jag fick superboot så tror jag att det gör att jag redan får typ så här lite mer damage, så det är ju nice. Men nu ska vi se, vart ska vi gå nu egentligen? Jag vet inte ens var jag har lämnat mina punis om jag ska vara ärlig. Men det var väl... Jo, just det. Ja, just det. De blev ju trappade. Jag tror jag vet. Jag tror jag vet vad vi ska göra faktiskt. Men hur kommer vi tillbaka dit i frågan? Jo, jag tror jag vet. Jag tror bara vi ska... Jo, just det. Ja, det är jättelätt. Vi ska ju bara gå till... ja, gå hit bort. Men det är ju en sån där uppe alltså. Ett block. Jag tror jag vet hur man ska kunna ta den kanske. Det kan ju vara någon sån här grej man kan groundpounda över det blocket. Alltså i den övre våningen. Som gör att man droppar ner dit. Skulle kunna vara så. Men, vänta, vad är detta? Okej. Okay. Ska jag göra detta nu? Jag tror ju inte det. Eller? Eller vad är detta? Det är en sån här snubbe. Jag tror inte jag ska vara här egentligen. Men vi kollar lite. Nu ska vi se. Här finns det mycket fiender faktiskt. Hur mycket är den här? Den gör 2 fortfarande. Men okej, okay, så om vi gör... nu är det en blå sko. Vänta, nu ska vi se. Normal jumps, spin jump. Okej. Okay. Attack by first stomping, then spin jumping on enemies. Den låter ganska bra, men det räcker väl med en normal jump för att döda... Ja, vi tar Jaxen först, för den är jobbig. Ja, precis. Vi gör 4 HP nu. Wow, coolt. Ja, nu gör vi väl en källtas, borde väl räcka. Men det är ju rätt nice alltså, att vi gör så mycket damage nu med våran jump. Jag tror man fick det ganska sent i första spelet. Så... det är ju nice ändå. Ja, vi kör väl en till normal jump. Det borde räcka nu faktiskt. Så där ja. Jag har dock lite... Alltså ja, jag har inte så mycket HP. Men... ja, vi kan väl... Alltså snart kommer vi väl få en till sån här star power. Och då kan vi använda den här healing-grejen antar jag. Så det är väl inte så farligt. Men nu ska vi se. Nu droppas vi ner hit. En till Jax. Ska vi möta den? Ja, det gör vi väl. Så, you struck first. Trevligt. Kommer det här göra mer damage nu också då? Ja då, det gör det ju. Skönt. Nu borde jag ju egentligen byta till Gumbella kanske, men vi dödar en till först här faktiskt. De här jaxarna, alltså, de är inte roliga faktiskt, för de tar fram en sån här
Ja, vad heter den? Alltså, ja, ni kommer se nu, eller? Nej? Nej, den kastar man sån, okej. De brukar ta fram såna här, ja, där kom den. De är inte så himla roliga, för då måste man, ja, hoppa på dem först, mini-axeln liksom. Men det kan man tätla den? Det undrar jag, alltså. Det kanske man kan faktiskt, det borde jag testa någon gång. Ja, ja, skitsamma. Alltså, det är inte så viktigt att tätla egentligen. Det är mest lite roligt liksom att man kan se HP'n, tycker jag. Men... ja, 45 star points nu, det är bra ändå. Men alltså, vart leder detta? Leder det till rätt ställe eller är det till något helt annat ställe nu? Vi kanske kommer till final boss, alltså till sista bossen här nu. Eller inte final boss, men alltså, ja, ni fattar, bossen. Oh, så skulle man inte göra. Vart leder detta röret då? Förmodligen till ingenstans. Oh, men nej, här har vi inte alls varit förresten. Och den shine sprite. Men... hur? vad är detta? Vad är det vi ska göra här då? Ska vi byta till Flurry kanske? Kan vi inte blåsa bort dem här? Om vi är så. Gör det någonting? Jag ser ingenting typ. Så jag menar, det är lite svårt att se, men så kanske? Nej, det gör ju ingenting. Alltså, det känns som jag är jättefel ute just nu typ. Men det kanske jag inte är. Det kanske jag inte är. Vi ska se. Vi testar gå ner genom detta röret. Vart kommer vi då egentligen? Vi kommer ner till något ställe här. Här behöver vi 101 stycken. Ja, precis. Jag har gått helt fel. Eller har jag det dock? Det kanske jag inte har. Det kanske jag inte har. Om vi går upp igenom detta röret, vad kommer vi då? Då kanske vi kommer... nej, det är ett annat ställe här också. Nej, det är det här rummet som vi var i nyss, ja. Om vi är så då? Oj. Kan jag... vad händer med grandpoundern? Ingenting. Oh, jag tror jag vet. Jag tror jag ska ta Coops. Och sen kanske... nej. Kanske typ så här. Och bara boom. Och sen... nej, oh, det är rätt strategi. Men jag var lite för snabb, tror jag. Vi ska se. Så. Och sen när den är uppe bara... så ja, precis. Okej. Okay. Då tar vi ut allt vatten här nere. Verkar som, va? Och då åker det ner dit. Nice. Alltså, ja. Oh, det här är ju som sagt... det är fel väg just nu. Men... när vi sen får ner alla punis hit så kommer det bli lättare liksom. Så det är inte helt dumt. Vänta, vad är det här? Ge mig något bra nu. Oh, vänta, vad är det här? Shrink stomp. Execute super blight to shrink foes and drop attack power. Okej, ja, den är väl helt okej, antar jag. Men vi tar inte den just nu. Men vi kommer, jag gör så här nu. Jag kör lite timelapse. Så ses vi när jag är tillbaks vid punisarna. Ja, oh, de var här ju. Det var ju ganska nära. Ah, ja, men nu kan vi bara gå in hit då. Och så borde vi bara kunna groundpounda här någonstans, va? Är det där? Jep. Sådär. You did it. Yes, yes. Now we can get out of here. Oh yeah. Men nu ska vi se. Nu ska vi inte vara förhastade här. Vi måste ju få ner allihop först ju. Varför gör de inte det då? Eller varför går de inte bara ner? Come down, please. Come down. Alltså, de vill ju typ inte. Hallå, jag är här. Så, och så droppar vi ner. Varför gör man inte det? Oklart. Vadå? Varför vill de inte droppa då? Hur ska jag få dem att vilja det? Jag måste ju... är det någonting med orben eller? Alltså att vi ska lägga orben... oh, skit. Oh, om jag lägger den så... vänta lite nu. Varför... de försöker gå till orben, okej. Okay. Men om jag gör så och sen bara blåser ner dem, kommer det funka då? Vi kan testa. Jep. Typ, antar jag. Men, alltså de vill ju inte riktigt alltså. Vissa går ner och vissa gör inte. Det här är ju inte så himla bra, får jag väl ta och säga. Men, om vi tar bort den nu då. Så, följ efter mig nu och så ner. Gick de ner? Jag vet inte. Alltså det är väldigt oklart alltså. Men... det är ju... jag behöver 6 till ju. Så tror jag, va? Nej, jag fick ner någon tror jag, men vi måste ju... alltså, kan ni gå ner? Please! Please! Hur svårt ska det vara? Bara gå ner! Alltså, det ska inte vara så himla svårt det här. Det känns som att... som att det här bara är dålig design typ, för... de vill inte droppa ner. De ställer sig där, men så droppas de inte ner. En droppades ner nu tror jag. Nu är det en kvar här uppe. Kul alltså, kul.
Såja, oh my god. Alltså varför gör de det så himla dåligt alltså? Varför kan de inte bara göra så att de går ner automatiskt eller vad som helst? Alltså, det där är... Alltså, ja, jag vet inte alltså. Om jag ska vara ärlig så vet jag inte riktigt om jag tycker om det här, den här dungeonen så himla mycket faktiskt. Den känns lite... Ja, alltså det här, den här grejen med att man ska samla alla de här, det känns lite... Mm, de har inte riktigt tänkt igenom det, känns det som. Nu ska vi se. Åh, jag tror jag vet vad jag ska göra här. Jag måste ju sätta Puniorben här i. För då samlas de där. Och sen, när de har gjort det, så kan jag bara göra så, va? Blåsa ner dem, yes. Nu är det dock några idioter här som inte vill. Jo, så nu. Så, nu borde det funka. Om vi bara gör så. Eller, please. Den sista med. Så, ja. Då tar vi Puniorben. Och så droppar vi ner. Så. Nu måste... Ja, nu har vi allihopa. Perfekt, perfekt. Det gick ju lite smidigare, men vad är vi nu egentligen då? Vi är väl... Ja, vi... Ja, det är väl bara fortsätta på den här vägen liksom. Det borde inte vara så mycket svårare än så. Men ja, det kommer bli ganska nice sen, för vi har ju redan fixat vattnet och så. Så det är ju... Det är ju nice. Får vi hoppas. För det... Ja, det är väl här. Men ska vi bara droppa ner här då, eller? Nej, nu stannar det 3 stycken. 4 stycken är det väl. Det är ju roligt. Haha. Please. Var ju... Alltså, det är liksom... Ja, det är ju bara bad design skulle jag vilja säga, men... Eller design vet jag inte, men alltså... Ja, det borde funka bättre tycker jag. Nu ska vi se. Okej, kan vi bara hoppa in och ta den här lilla shine spriten också? Trevligt. Är alla med mig nu, eller jag tror det. Ska vi gå ner här nu då, eller hur var det nu egentligen? Jag tror vi skulle gå neråt. Jo, precis. Här, jo, nu är vi här, nu är vi här. All right, då gör vi så här. Vi sätter in Puniorben. Och så samlar vi alla 101 punis. Oh no, what's happening? Vad händer? Det droppas ner någonting. Va? Oh, ja, det är vi som droppas ner. Oh, okej. Då ska vi se. Var det inte här vi fick superbootsen? Nej, det kanske inte var. So that's how you get to this room. Ja, all right. Då tar vi väl save. Och sen även... ska vi ta en heal med eller? Jo, det måste vi. Sådär, okej, okay, nice. Nu är vi full healed, vi har ju 177 coins. Det är rätt bra ändå, det är rätt bra. Och jag tror faktiskt att det är dags nu för att... Ja, precis. Det är Lord Crump här, va? Jag tror han heter så. Men, let me see. That thing's gotta be around here somewhere. Somewheres, okej. Okay. What's that? Whoa, sounds like a mob. Better clear out. Ja, nu får du passa dig alltså. För nu kommer vi. Mario och alla punis. Vad är det vi ska göra egentligen då? Ska vi... Ja, vi ska väl bara göra så här antar jag. Puny orb så. You place the puny orb. Oh yeah. Vad händer då egentligen? Wow. Är det så här man får Crystal Starring kanske? Kan det vara så? Åh, oh, där är den ju. Fast nej, nu kommer han komma och ta den säkert. Det känns inte som att det kommer vara så här lätt. Så mycket säga. Eller är det där kanske? Oh dear me, Mario! Isn't that a crystal star? Jo, det är det. Nej! Han tog den ju! Ja, jag sa ju det, alltså. Jag sa ju det. Oh dear, that wretched beast again! Dear me! Man, am I lucky or what? Or am I just good? Du är skitdålig. Oh, you say you need a crystal star, Lord Crump? Boom! Falls right into my lap. Alltså, jag menar, det var ju vi som gjorde åt dig, men ja, visst. Still, this is humiliating. You shouldn't have been able to escape that cell. So, for insulting my awesome trap, I'm gonna repay you with a little present. Know what it is? Nej. Vad är det där? Oh, just a little something I like to call a remote time bomb detonator. Ah, shit, det där låter så himla roligt alltså. Okej. Okay. I'm gonna use this to bury you and those scrummy punies in rubble. Sounds fun? Well, enjoy your final minutes inside this dank old tree. And with that, pow, I'm gone. Oh nej. Vi har 300 sekunder på oss att gå ut ur trädet. I must say, I craved exciting times, but I never expected this. Let's go, quickly now. Ja, nu måste vi vara snabba, så nu ska vi bara upp här. Vänta lite, nej, nej! Jag glömde punisarna. Ner igen. Så, vi får inte glömma punisarna, det är ju... Jätteviktigt. Det verkar som att tiden stoppas när det loadas upp, så det är nice i alla fall. Så, you remove the puny orb. Nu sticker vi, kom igen. Nu har vi inte tid att chilla här, för det,
Det är liksom läskigt här nu. Nej, sluta nu. Måste vi möta dem här också? Är det här också på tid nu då? Ja, det är det ju. Alltså nej, det här är inte roligt alltså. Vi kör normal jump. Det borde döda en av dem i alla fall. Så. Nu ska vi se. Vi kan ju inte döda den andra egentligen. Det är bättre att stå över. Hur gör man det? Defend. Så. Okej, okay, yes, jag fattar. Vad gör han nu då? Wow. Vad gör han? Nej, sluta. Attack power är snabbt boosted. Ja, men han har ju fortfarande lika mycket defense. Och där fick han 230 sekunder kvar. Alltså 300 sekunder, det är väl typ 5 minuter va? Så det är ganska chill ändå typ antar jag. Vi måste börja öppna den här dörren så. Oh, det är denna dörren tror jag. Jag tror det är den som var låst innan. Ja, precis, denna ja. Nu ska vi se, hur kommer man ens ut härifrån då? Jag kommer inte ihåg det. Hit var det ju absolut inte, okej. Okay. Nu ska vi se här. Nej, jag missat några punis eller? Vad är punisarna? Sluta, så varför ska det hända nu? Why liksom, why? Kan det vara här inne? Det måste nästan vara här inne. Ja, där är de allihopa. Alltså, varför stannar ni där? Please, kom igen. Vi måste sticka här nu. Det är bråttom alltså. Kom igen nu, nu kör vi. Upp här då. Vart kommer vi då? Vi kommer hit. Då tror jag bara vi ska upp genom röret, tror jag va? Jo, men nu tror jag jag vet. För då kommer vi ju... Kommer vi inte vid äldern då? Nej, det gör vi inte. Nej, men sluta! Det där var inte alls meningen. Skit. Och jag kommer inte ens kunna... Alltså, det här känns som en fly. Det här känns som en fly faktiskt. Vi måste fly här. Hur gör man det? Run away, så. Spamma A. Kom igen. Yes, så. Då ska vi se. Lite coins och skit. Vi bara sticker. Vi bara springer. Bort från Piranha Planten. Bort från dig. Okej. Okay. Men sluta! Varför? Okej, okay, det är bara en. Ja, det är en spindel också, men... det är lugnt. Okej, okay, alltså det här känns ju... lite jobbigt nu. Nu har vi 140 sekunder kvar. Det är ju... Aj! Jaha. Dizzy. Ja, men sluta. Varför? Varför ska det hända nu? Ja. Kom igen. Så, då har han 3 HP kvar. Kommer Mario kunna attackera? Jag tror inte det, eller? Jo, kanske. Om vi har tur. Vi ska se. Nej, jag missar för han är dizzy. Mm, kul. Kul. Okej, hur många sekunder har vi kvar? Vi har 112. Det är ju nästan 2 minuter. Så vi borde väl klara det här. Nej, sluta nu. Bra, okej. Okay. Nu ska vi se. Kom igen nu. Nice. Block. Den lyckas jag inte blocka tydligen, okej. Okay. Kan vi sätta den här nu, eller? Nope. Ja, okej. Nu börjar det bli lite läskigt faktiskt, måste jag säga. Det är ju faktiskt bara 90 sekunder kvar. Det är ju 1,5 minut. Och please, alltså bara please, låt mig gå ut ur den här fighten. Jag skiter i de här starpointsen. Låt mig bara gå ut. Tack så mycket. Okej, bra. Nu går vi upp för röret. Jag tror att vi är ganska nära nu, va? Det borde vi vara. Vi har ju 1 minut kvar nu ungefär. 1 minut och 10 sekunder. Det är ju inte särskilt mycket, men... Jag tror vi kommer klara nu, för nu kommer vi väl ändå upp vid safe-blocket, va? Nej, det gör vi inte! Nej, sluta! Sluta! Nej! Det här är inte bra, alltså. Det här är inte bra. Nu måste vi få över alla de här också. Det glömde jag typ lite. Det här funkar väl, va? Vänta, varför står det att jag bara har 53? Det måste väl vara något fel? Eller? Det hoppas jag innerligt. Jag har bara 53. Okej, okay, alltså tyvärr, vi får lämna de andra. Det är, vänta, kan vi inte gå hit? Vad är äldren då? Där är hon. You won't be going any farther this way. What? Are you nuts? Move it, you old geezer. What? Did you just call me an old geezer? Where do you get off talking like that? You got no respect, brat. Don't think my age has a thing to do with my might. Even if it kills me, I won't let you through. I'm ready. Elder power activate. Whoa, what's your problem, grandma? You got a ear hair tickling your brain or what? Vänta lite nu. Oh, what? Ouch, can't take another step. Ooh. Vad händer? Tiden gick ut. Game over. Ah. Nice. Det är ju inte särskilt roligt. All right, jag är tillbaka här nu tror jag. Vi ska se, vi ska bara gå igenom denna dörren och nu är vi tillbaka. Så, ja, 176 sekunder, det är typ 100 sekunder mer förra gången. Men vi kan bara ta och skippa lite här nu, för jag menar, vi har redan läst det här. Where do you get off talking like that? You got no respect, brat. Don't think my age has anything to do with my might.
Even if it kills me, I won't let you through. I'm ready. Elder power activate! Whoa, what's your problem, Grandma? You got an ear hair tickling your brain, or what? Oh, what the... Ouch! Can't take another step! Oog! Urk! What a time for my stupid back to start acting up! You hot-headed old coot! How dare you defy me! I could shine my boots with you! Ahem, you'll do no such thing! Uh-oh! How do we? Honestly, did you really think we'd let a wretch like you escape? I do believe you'll be handling over that crystal star and promptly exiting this tree. You guys are nuts, you know that? Oh well, I guess I'd better shut off this timer. Ja, snälla gör det, tack. Okej, nu behöver jag inte vara stressad längre. Okej, you pests. One pummeling coming up. With extra fists. Metal fists, that is. Ah shit, det här blir läskigt. Vad händer nu? Han gör någonting. Vad är det där? Pokéball. Nej, det är någonting han hoppar in i. Wow. Awake, Magnus von Grapple. Time for a technological thrashing. Enjoy. Nej, sluta nu. Ska vi battle honom i den? Ah, shit. Det här blir ju intressant, kan man väl säga. Okej. Okay. Ja, men det ska väl gå, tror jag. Nu ska vi se. Åh, kolla, det är hälften sådana. Are you crying yet? Yeah? Sorry, but this thing isn't armed with tissues. Well, Magnus von Grapple has that effect on people. Total weeping terror. And you ain't seen nothing yet. Check out the power of this bad boy. Mercy me, that metal colossus is incredible. Ja, and yet, there's something rather odd about it. Let's just keep our eyes peeled. Don't be careless. Nej då. Då ska vi se. Jag tror att... ja... Alltså, jag tror det bästa vi kan här är typ att switcha partner till Gumbella och bara köra en tätel på Magnus, antar jag då. Intressant namn. Okej, okay, nice. That's Magnus von Grapple. It's a giant robot built by the Exnauts. Lord Crumbs drives it. Max HP is 30, attack is 2, and defense is 1. Its most effective attack is one that takes advantage of its size, a smothering stomp. It can also shoot out its fists, which do these super gnarly rocket punches. Its fists have max HP of 2, and an attack of 4 and defense of 0. Its fists are super powerful, so it's best to knock them down fast. The thing about this robot is I can't tell if it looks cool or really, really stupid. Nej, det är sant. Here it comes, suckers! Magnus von Punish! Ah, shit. Nej. Okej, okay. Lite svår att blocka måste jag välja med att säga, men det ska nog gå. Vänta lite bara. Okej, okay, sådär, då ska vi se. Vi måste attackera just Magnus liksom. För det stod att man skulle, oj, whoops. Det stod att man skulle attackera liksom själva händerna typ, men det kan vi inte tro. Jag vet inte, men vi ska se om vi kan klara denna. Alltså nej, det är ju... Jag kommer aldrig kunna sätta en block på den. Jag vet inte ens vilken frame de vill att man ska liksom blocka där ens. För det känns som att det skulle kunna vara lite när som helst liksom. Men ja, vi ska se om vi kan. Wow, jag satte den. Jag är ganska säker på att jag satte den, men ja. Okej, okay, alltså jag klickade där med. Jag vet inte, alltså det är weird timing, okej. Men vi testar en spin jump, se om det funkar. Så. Okej, okay, ja, jo, men den är bra. Den är 4 HP i alla fall, eller 3 HP gör den. Men ska vi använda något item kanske? Thunder Rage, nej. Kanske. Ooh, Power Punch. Den kan vara bra. Vi lägger den på Gumbella. Så kommer vi göra lite mer damage då. Ska vi se om vi kan blocka nu. Ja. Jag är osäker på om jag kommer lyckas med det, men om jag lyckas så är jag nöjd. Vi kör en power bounce. Se om det kan gå. Okej, okay, ja, jag är väldigt bra på det här uppenbarligen. Nu ska vi se, nu kör vi väl en... Ja, vi kör en headbonk. Det är väl det vi kan köra liksom. Åh, oh, sådär ja, nice, 6 HP. Oh, it ain't over yet. This is so awesome. Check out what else this guy can do. You're gonna love it. This might not work out too well for you. Nej, det kanske inte gör. Oh shit. All right. De där måste vi ju få dö på, märker jag ju nu. Men, ja, vi får vi köra X-Fist. Okej, okay, vi får köra en sån.
Sådär, ja, den dör på en hit. Wow, okej. Okay. Men frågan är om inte vi ska... Oh, kom igen. Nej, ja, det är svårt det där alltså. Ja, vi kör på Magnus nu, för det är ganska onödigt att slösa den här power-upen, känner jag liksom. Gurk, urg, not good, can't last. Nej, din lilla noob. Oh, den där var tuff alltså, 4 HP. Vad gör han nu? Okej, okay. Det där är typ omöjligt att dodga, men visst. Så där, nu är den död också. Härligt. Men nu har jag ju inga armar egentligen. Det är ju nice ändå. Vi kör en multibank. Kom igen. Så. Alltså, det är svårt alltså, vad ska jag säga? Kom igen. Ja, jag bara klickar lite ibland. Oh, lucky. Nice. Då kör vi en spin jump. Känns väl bäst typ. Och jag missar den också. Wow. Intressant. Så. Nu har han 2 HP kvar. Kom igen. Kan vi överleva? Nej, inte så. Nu gör han en sån också. Shit. Ja. Det är svårt. Så mycket säga. Men vi kör väl en normal jump. Sådär. Nice. Ja. Där fick vi den. Blyarg, this could be the end. Ja, det är the end, din lilla noob. Ja, sådär ja, 30 star points. Det räcker ju inte till en level up, men ja, snart så. Då ska vi se, vad händer nu med honom? Han borde väl sprängas, kan man tycka. Vi ska se, ja, det verkar sådär. Blyarg, no, Magnus von Grapple, how could we lose? Ja, för du var noob. Där har vi anledningen. I remember this, losers. Det är du som är loser. Ja. Lord Crump summons us. Nej, vilka är det nu? Retreat, run away, wait up. Ja, iväg. Där fick de. We did it, Mario. Yes. Was that great or what? They're gone. This place can go back to being the peaceful place I remember. Oh yeah. All right there, Mario. You can have the Emerald Star, the crystal star that resided in this tree. Yeah, nice. Då får vi ännu en crystal star då alltså. You got a crystal star. And you learned the special move, clock out. All right, clock out. Det är förmodligen att fienden inte kan attackera på ett tag. Jag vet inte, det borde vara det. Ja, end of chapter, trevligt. Då har vi klarat av 2 chapters av, var det 8 chapters tror jag. And so after pummeling Lord Crump, Mario obtained the second crystal star. With the Exynos gone, peace once again prevailed throughout the great tree. The Bogly Woods echoed with the puny songs of joy. But this may not be the last our hero hears from the vile Exynos. They will surely continue to stand in Mario's way and try to put a stop to his efforts. Ja, jo, det kan man tänka sig. Save all game progress up to this point? Yes, såklart. Saving, oh yeah. Så ja, då var vi klara med detta kapitlet. Då ska vi se vad vi får se nu då, helt enkelt. Vi får fortsätta som Mario då, eller? Är det det de menar? Jag tror det faktiskt. Nej, det får vi inte alls. Vi är här nu. All right. Ja, då ska vi se vad de säger här. What? Say that again? You can't get in touch with Lord Crump? You are correct, sir. We are investigating now. We should hear anytime. Ja, visst. Lycka till. Nu kommer det in en annan Exynos. Sir Grodos, please allow me to enter. Ja, han går in där. Yes, what is it? I have a report, sir. The crystal star in Bogly Woods has apparently been taken by Mario. What? You must be joking. What about Lord Crump and the Shadow Sirens? I'm sorry, sir. Unfortunately, Mario laid the beating on all of them. Disturbing. This Mario character. What kind of... Speak up, Exynos. What is the status of the other crystal stars? I apologize, sir. We are still searching for the other crystal stars, unsuccessfully, sir. We knew of three of them, Hooktail Castle, Bogly Woods, and the one we got in Rogueport. That means there are 4 crystal stars left out there. And we will have them. Keep looking so that Mario won't beat us to the punch. Yes, sir! Okay, so de vet inte vad nästa finns, alltså. As I suspected, there is no reason to doubt that Mario has the map. He must. Listen up, you. I want you to keep a close watch on what Mario does from now on. Absolutely, sir. Det får du göra. Haha, lycka till med det. Mario, I loathe you. Ja, så de vet inte var den finns, nästa crystal star, men vi vet ju det. Det är lite intressant.
Oh Mario, did I even read the mail I sent? Did you even read the mail I sent you? I wonder. I wonder so many things. I wonder how everyone is doing at the castle. Will I ever dance at the mushroom ball again? What will become of me? Ja, det får vi se i nästa avsnitt. Så, ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Oj, vad händer? Vad händer nu? Dörren öppnas. Intressant. Oh, is this Tex doing again? Ja, förmodligen. Men ja, vi får väl gå in lite i nästa avsnitt då. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!